vi ska ge dig lite privacy, så jag håller för handen. Ja, jag ser att du gör det. Vi gör med det och vi filmar det här också. Ja, men... och nu kommer... Nu lägger jag på vaxet. Nu läggs vaxet på. Mm. Är det mycket varmt det här, pass? Ja, lite. Jaha. Mm. Det är grönt. Det är grönt, det här är olivvaxet. Jaha. Väldigt länge sedan. Jag är ofta nära. Nu börjar det att ryckas lite här. Och nu drar jag. Studera det här. Nu drar jag bara kanten runt om. Så. Hur känns det, pass? Ja, det är lite ont. Ja. Du får gärna säga hur. Det kommer. Okej. Då stannar sin och ut. Ja. Nej, men jag hörde ont det där gjorde. Får jag titta då på. Nu. Nej, men får jag titta sig. Nu har Gert själva den här vaxbiten i handen. Halva. Mm. Och då ser man ju här att det går ju... Halva det, könet. Nej, men alltså rötterna följer ju med upp. Mm. Mm. Tack. Tänker du titta? Nej, jag ser bra härifrån. Ja. Jag lägger den där så länge. Hörrni, vi tar en liten paus här tror jag. Jag måste gå ut och ta ett glas vatten. Och senaste nytt från Aftonbladets redaktion också ska vi få alldeles strax. Får jag fråga sen, när man är klar, hur lång tid tar det innan man kan ligga? Ligga? Alltså med någon annan. Ha sex. Det kan man göra samma dag. Det kan man göra samma dag. Samma dag. Vad kostar en sån här brasiliansk vaxning? Vad ligger det på ungefär? 375. 375 kronor. Och du? Pass! Ja. Nu ska jag spela en låt för dig som jag har plockat fram. Okej. Lena Philipsson, Det gör ont. Det låter bra det.